får det lov att vara lite önskekost. Ja, specialkost, önskekost, anpassad måltid, behovskost, kärt barn har många namn. I veckans video tar vi upp 4 saker att tänka på. Ja, välkommen tillbaka till Livet med NPF, där du varje vecka får en ny video om just NPF. Tryck på prenumerera och klockan så får du en notis när det kommer en ny video. Och den här veckan så handlar det om behovskost eller anpassad måltid. Det är benämningar som poängterar att det handlar om att möta ett faktiskt behov. Inte om att eleven ska få välja för att de tycker att något smakar lite godare än annat. Det här kan vara lättare att se om man jämför med anpassning av undervisningen. Jag har svårt att läsa. Hopp, då ska du få sätta på den här röda toppluvan. Men det hjälper mig väl inte med läsningen? Nej, men det är lätt att ordna. Det är inte lätt att anpassa skolan, vare sig det handlar om undervisning, rast eller energipåfyllnad. Det krävs ju en del för att bedriva skolverksamhet. Ingen har sagt att det är lätt. Att en elev med NPF kan behöva behovskost för att klara skoldagen brukar bero på att det kan vara selektivt eller semiselektivt med maten. Till skillnad från andra elever klarar kanske bara av att få i sig några få olika saker, hur gärna det än skulle vilja. Och det kan till exempel bero på en perceptionskänslighet mot smak, lukt och konsistens. Det kan också handla om att eleven äter en medicin som gör att det blir ännu mindre sugen på att äta mat som befinner sig i gränslandet för vad eleven klarar av att få i sig. När det gäller de flesta ADHD-mediciner, då är också aptitförlust en av de vanligaste biverkningarna. Och tappar eleven för mycket i vikt så får det ofta inte fortsätta med den ofta avgörande ADHD-medicinen. Och det kan också vara svårt att ställa in medicin om man inte vet vad som skapar svårigheterna. Om det är brist på signalsubstans som ett resultat av NPF:en, eller om det handlar om svajigt blodsocker på grund av bristande energiintag när det behövs som bäst. Och det är också så att blodsockernivåer som inte ligger rätt kan motverka den positiva effekt som man kanske har av sin medicin. Så anpassad måltid är inget man kan slarva med. Det kan vara helt avgörande för barnets skolgång. Så för det första, ta reda på om eleven behöver anpassad måltid. Eftersom det saknas lagstöd för att kräva läkarintyg för det här, snarare tvärtom genom skollagens 3 kapitel, men framför allt för att vi inte kan begära diagnos för att ge anpassningar i skolan, det vet vi ju. Dels kanske eleven aldrig kommer att utredas av olika anledningar. Dels kanske eleven inte uppfyller en full diagnos, så man får inte den kontakten med BUP till exempel. Och det är orimligt att eleven ska svälta i skolan när energin behövs som bäst medan man väntar på en utredning. Så vi behöver hantera det här på ett annat sätt. Många skolor tar upp det i elevhälsoteamet och brukar då ganska snabbt kunna konstatera om det är ett verkligt behov eller inte. Är man tveksam kan man höra med vårdnadshavarna som vanligen har samma problem hemma. Ofta är det till och med vårdnadshavarna som har tagit upp behovet med skolan då man kanske har missat svårigheterna i skolan. För det andra, ta reda på så många saker som möjligt som barnet klarar av att äta. Och jag säger saker därför att det är många som inte kan äta hela rätter, vad det än är. Och se till att variera så mycket det bara går. Och det här gör vi för att inte hamna i den klassiska fällan att nöta ut en av de få saker som barn får i sig. För då skapar vi ännu större problem. Han äter pannkaka! Bra! Då får han det varje dag! Nej, och håll listan uppdaterad. Det är inte ovanligt att barnen fortsätter att serveras en rätt som de inte klarar av att äta längre. För det tredje, den anpassade måltiden behöver inte handla om själva maten. Det kan ganska ofta handla om miljön också, eller enbart. Eleven kanske klarar av att äta vissa maträtter men inte tillsammans med andra av olika anledningar. Ibland är det som sagt både anpassad mat och miljö som behövs. För det fjärde, barn som behöver anpassad måltid vill ofta inte ha det. Vanliga anledningar är att man inte vill känna sig annorlunda eller att klasskompisarna kanske vill smaka av ens mat. Och det här kan man ibland lösa med att man får äta på ett annat ställe eller vid en annan tid, kanske före eller efter de andra, med eller utan kompis. Tala med eleven och vårdnadshavare om tänkbara lösningar. Sammanfattningsvis kan vi säga att anpassningar i skolan handlar inte bara om att få ha keps på sig för att kunna skärma av intryck eller skriva prov i enrum eller andra utbildningsanpassningar eller om att strukturera upp rasterna så att det funkar socialt. Det handlar även i högsta grad om att de som inte kan få i sig vanliga skolmaten även behöver få den anpassad för att orka skoldagen eller att kunna fortsätta ta sin medicin. Anpassad måltid måste vara just det.
anpassad. Inte efter skolans förutsättningar utan elevens. Har du något du vill dela med dig av när det gäller det här? Skriv i kommentarerna nedan.